Välkomna tillbaka till UFO Craft som är baserat på Jurassic Craft-modden där vi gräver upp dinosaurier och vi tar DNA från dem och gör nya dinosaurier helt enkelt. Idag så tänkte jag vi skulle leta efter lite fler fossiler ute i världen och då måste vi behöva... We have to go back! Hey, it is Maurice Power! Ursäkta! Hej, det är jag som är Cam. Hej Cam! Kom du ut ur Nedder? Ja. We have to go back to Nether. Ja, men aha, okej. Men då ja, då får du väl följa med på mina äventyr idag då. Ja, tur att du har lite saker förberett för mig. Ja, precis. Tur att inte alls förberett någon, att någon skulle komma tänkte. Du ska vara med. Surap. Thank you. Vad trevligt att det. Men innan vi går ut och det är en jättebusig tjur där. Ser du bakom trädet? Ja, det är ju, nej, det är faktiskt en tjej. Nej, är det? Ja, jag tyckte det stod cow. Jag har varit och hälsat på den redan. Highland cow. Cow! Ja, den har juver! Ja, vad fin det var. Seriöst. I alla fall, ska vi ta en liten rundtur på min lilla Jurassic Park här? Jag vill jättegärna titta på din Jurassic Park här. Det här är ju väldigt vanliga djur. Här har vi liksom kycklingar och... Alltså, jag har en egen serie. Gå in på Kim Power så ni får se. Alltså, jag har en serie som heter Kim Craft och där har jag också Animalia. Och där ska jag... Där kan ni se när jag leker med Animalia tillsammans med David. Ja, precis. Och det är Obeja och vad heter kyckling? Pollo. Ja. Just det, Pollo Hermano. Mm. Och lite koster och sånt. Kyckling, så, men, De här Baka! Älskar ju varandra jättemycket så att de har förökat sig oss mycket. Men det är inte därför vi ska vara här. Hej hästen! Och sen George också. Vi har en George där, ja. Men det viktigaste är ju mina dinosar. Ja, det är ju det jag är här för. Och när jag hoppade in i den här världen så var det en dino som hade dött där. Det låg massa skelett överallt. Men nu har ju de dispånat. Men det här är alltså... Vad heter de här? De heter... Tror du de kommer acceptera mig? Absolut! De här är växtätare. De är jättesnälla. Så hoppa in här bara. Det är ingen fara. Och de här, de dricker vatten och de... Har ingen mat kvar såg jag nu. Det är därför de dör. Ja. Alltså de äter ändå inte maten som kommer ut ur feeden. Man måste sätta ut block till de här märkt. Annars så äter de inte. Vad är det för blockmat? Ja men såhär blocklöv. Lövblock. Ja. Här. Och klippa. Där. Birds. Ja precis. Lägg in dig i feeden. Där. Så kanske de äter dem av tur. Där åt den. Så sätt, ja, men sätt ut lite högre lite då. Det tycker jag är trevligt. Mm. De äter jättemycket mat nu. Ät maten. Det ska gå en säng åt dig, kom på. Jag gör gärna det, jag såg att du hade en säng in i ditt fina hus där. Har du varit in och tittat i mitt hus? Jag hade tråkigt. Ja, jag förstår, jag skulle ta en rundtur. Eller jag menar, jag har varit nere där hela tiden. Ja, just det, självklart. Då ska vi bara se, ska vi klippa lite får? Gud vad låter. Du får en brun säng, går det bra eller? Okej. Och så ska vi ta lite trä. Ja, det var den där. 1, 2, 3, 4. Alla det var bitser. Alla du hade. Ja, det var tydligen alla jag hade. Just det, vi måste göra de här vullen till vanliga. Så där får du en brun säng. Jag tar en brun. Vi kan gå in i husen nu och titta. Sov. Ja, ska sova. Jag trodde nästan tittade bara, varför står den still så mycket? Den lilla är. Ja. Men om vi bara går in här, den här fina glidden. Jag kan sova i soffan. God natt. Ja, precis. Nu är vi i säkerhet så nu behöver vi inte sova precis nu vid minuten. Så om du kommer ut hit. Okay. Så tänkte jag bara visa. Här är min Elvis Elton John som står där. Han är ja, ding dong, ja, just det. Och sån här leksaker här. Så nu är jag en zombie. Oj, det kraschade! Kraschade! Förlåt! Det är ingen fara! Jag gick in i datorn och det kraschade för mig. Jaha! Vad konstigt! Nej, men jag har gått in i den här förut. Man kan köpa grejer där. Ja, jag tänkte att du kanske vill göra det, men jag tänkte inte göra det. Someone is using the computer, står det. Men det är för att du skulle varit där egentligen. Ja. Men jag går och sover så länge, så ska du starta spelet. Ja, det kan du göra. Okej, hoppa runt här. Vi kan klippa tills du är inne igen. Så, du är Kim tillbaka igen! Och det är jag som är Kim. Det är du som är Kim. Jag har sovit så det blir dag i alla fall. Ja, är det en dusch här eller? Nej. Man sätter en vattendinosaur i den här. Det är en vattenkultivator. Så när man ska föda upp en dinosaur där så ska den tydligen vara där. Ja. Så det är mina... Alltså, du ser ju hur många maskiner det är. Den här leden måste man ha för att kunna få en dinosaurie. Ja. Så först, en ja, först hittar man fossiler. Fossilblock. Och lägger man in den här så tvättar man fossilerna. Och sen lägger man in det i grinden. Och då kan man få
DNA. Men det här tror. Vet väl alla dina tittare? Ja, men jag tänkte visa för dig. Ja, men det behöver du inte göra. Jag tänkte tittarna vet redan. Ja, ja men det är en lång led i alla fall. Ja. Väntrum har vi. Och här inne, har du sett mitt museum? Lite kanske. Ja, det är en dinosaurie än så länge. Ja, där är den. Visst är den fin? Ja. Jag har en dinosaurie ute i kistan också. Och sen, ja, det ligger lite skelett över den. Sen, när vi vill ha mer skelett, då är det bara att vi dödar dinosaurier. Det blir bra. Och nej. Ja, och nej då. Ja, det känner jag. Så, ja men har Velociraptorerna... Jag kanske inte hade några i och för sig. Eller, jo, det hade jag visst. Har de också dött nu? Men, ja, det har de. Det ligger Velociraptorsklett här. Jag måste plocka upp det. Det. Ja, ja, men då kan du ju göra men det är för att de inte äter. Vad äter de inte för? De äter inte från feeden utan man måste sätta ut liksom. Jag måste gå och mata dem hela tiden, varje dygn. Det var ingen nytta med att feeder. Nej, exakt. Det är totalt värdelöst. Precis, you go girl. Ja, vi ska snart dra iväg för jag har fått en helikopter till dig också. Ja. Eller fått, det är ingenting man får. Här får man skapa det saker. Det är någonting förtjänar i livet. Ja. Så du kan komma till helikopterplattan. Jag ska titta på de viktigaste dinosaurierna först. Den, ja, just det. Du vill titta på dem, ja. Jag önskar att vi kunde rida på de här. Det vore så ja, coolt. Ja, precis vad jag ville. Oj, jag står för nära. Nej. Den har så öppen mun ibland. De fula. Maren! Tittiga. Okej, nu gör jag det då. Okej, så nu ska vi gitta iväg någonstans. Jag vet inte vart. Men man måste ställa på helikopterplattan. Annars så går det inte. Ta den där, du. Ska jag ta den här? Ja. Du, jag har ju ingen aning om det. Du trycker på space. Tryck inte på shift. För då hoppar du ur. Men space åker uppåt med. Hej då! Nu då? Okej, nu och sen så är det bara styr åt alla håll. Gud, det här är läsk. Ja, det är läsk. Okay. Precis. F5 är ju den. Ah. Snyggt! Ryggen du så jäkla coolt alltså. Vänta på dig. Ja. Gud, vad högt det är. Då drar vi. Vi ska se åt vilket håll vi ska åt. Vi kan åka västerut den här gången. Det här har inte varit så mycket. Så ska vi typ hitta... det här är norrut, här är västerut, här. Är du med mig? Ja. Vi ser om jag ser det här bak, där är du. Fy fan, coola vi har som åker helikopter. Ja. Så jävla fränt alltså. Så om vi hittar något hål här någonstans så kan vi hoppa ner och... Nej, jag åkte ifrån dig. Ja, du ser mig på kartan. Ja, men det gör jag ju. Ja. Så hittar du något? Ska jag hitta öppning. Något speciellt? Ja, någon sån här grottöppning av något slag. Är det där man hittar... Vad är det här för vitt? Är det snö? Ja. Ja, det var det ju. Märkligt. Öppningar. Ja, men typ ett hål i marken. Här har vi en mesa. Här tror jag var... Ja. Så. Det är den jag varit. Vi måste mer söderut. Söderut. Det är ditåt. Ja. Aj då, jag får ont då. Åh, men du var väl för nära? Ja, vi åkte i varandra. Jag gissar bra. Ja, det måste det varit. Alltså vi är så jäkla fräna som åker helikopter. Här har vi ett hål. Vi åker ner här. Så var försiktig när du landar. Okej. Du måste liksom dutta ner. Det är kontroll du åker ner med. Måste man dutta ner? Ja. Här är en hamster, den ska jag ta tror jag. Det bara dutt, dutt. Så när du säger att hjulen åker ut och så får man liksom dutta sig ner. Dutt. För annars sprängs det. Nu försvann min helikopter tror jag. Dutt, dutt, dutt. Är det vatten under mig? Det här går inte. Ja, min helikopter försvann. Det var bra. Då får jag åka hem med dig sen kanske. Jag ser den för mig i alla fall. Ja, jag kan ju inte relogga för att det här är ju en LAN-server. Då får jag stänga av hela världen. Ja. Men den kanske kommer sen. Eller så kan du slå bort den åt mig. Ja, precis. Dutta ner lite. Jag gör mitt bästa. Ja, absolut. Är det hjulen ute nu? Ja, hjulen ute. Aha, så okay. Dutta ner lite sådär. Go, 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 go. Nu. Ner, mer. Och nu... Nu landar det. Så, nu kan du hoppa ut. Fan, de sprängs alltid. Det är så jäkla buggigt där. Kan du slå sönder min helikopter? Ja, jag kan försöka. Så får vi se om vi får den. Där kom den! Nice! Varsågod. Tack så mycket. Världens sämsta framerate här också. Ja, det var det verkligen. Mm, men om du följer med mig ner här ska vi se om vi kan få något coolt. Nej, jag glömde ta med mig plaster! Åh, herregud. Åh. Det, annars kan vi... Nej, men jag åker hem fort. Och så kommer jag tillbaka. Hem fort. Nej, nu kraschar det. Ja, det gjorde det. Sådär, då har du fått en hamster. Ja. Så fult den satt. Och nu sitter den på ditt axel, heter det. Här, ta lite plaster. Oj, vad är plaster för någonting? Det här sätter man runt... vad heter det? Fossilen. När man ska gräva efter fossilen. Jaha, okej. Okay. Ja. Så om man hittar en fossil, då ska man sätta den runt. Ja, man högerklickar med den. Bara så. Ja. Vart var hålet nu då? Var det här? Det vet inte, jag såg aldrig det. Det var bara du. Hätt. Så, vi drar ner här. Mm. Oj, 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 då. Oj, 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 då.
Det är massa skitmonster här. Jag har svärd. Oj, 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 det är så dåligt frame rate för mig. Ja. Mamma! Sätt det. Åh, oh, jäklar! Spränger upp hela skiten här. Nice! Stone Age! Mamma. Nej, nu kommer det han, Endermannen. Mammas Enderman. Mammas Enderman. Det är två stycken skelett som slår varandra. Ja. Okej, vi går vidare här. Titta, det är en jättebra grotta. Hej, puttisarna. Här har vi! Har vi det här på Majera? Vi kan... Det här har vi inte haft på Majera. Nej, okej, okay, det påminner om det kanske. Ja, faktiskt. Vi hade någon mod, men det var ju så här 1.7 eller någonting. Men då högerklickar man på den här och sen kan man plocka upp det. Oj, jaha. Annars så förstörs de om man plockar upp det utan. Ja, så man måste liksom plåstra om. Nu tänkte jag om vi skulle ta bort det här vattnet här. Och sen komma längre ner. För jag tror att det är mer chans att få fossiler längre ner. Men då vill man ju ha vattnet. Det var ju värsta långa... Det värsta långa åket här. Nu kommer inte jag upp ju. Ja, nej. Jag har vatten sen. Men det här var ingen bra ställe. Nej, men det var värsta långa åket. Men häxeful! Ja, men alltså. Hon har en konstig grej för sig. Jag får inte simma för henne. Hon är helt galen. Nej, det var ett hål här nere. Gud. Ja, det här var farligt. Ah! Du drar ner här. Jag ska bara ta lite vatten då. Kniv. Sur. Ja, jag tror jag lämnade min hamster uppe, jag glömde. Det är fossil. Men hamster följde efter. Jag tror jag satt han ner. Koleofant! Koleofant fossil. Oj, jag måste äta mat. Koleofant. Du ska hitta fossiler. Yes, boy. Du är bra på det. Varför är det en koppel? Det här var du som satt den. Jag tänkte att nu har jag hittat en dungeon. Oh, vad exciting. Hittat dungeon i moddas. Jag måste äta upp mina triceratops. Jag hittar. Hittar du? Vad heter de? Keoilachente fossil. Ja. Ja. Ja, precis. En sån. Gud, jag måste äta. Det är vattendinosaurie. Den är jätteful. Men vad kul. Ja, så tar jag omfula dinosaurier. Ja, det är bra. Och det är fler här bakom. Är det samma? Ja, precis. Sen har vi Petrified Ginkolog här också. Som är... Ska se om jag tar bort den här. Så. Vad roligt det lät. Ja. Ginkolog. Det var en där... En asgammal dinosaurie... Ett dinosaurieträd, helt enkelt. Jaha. Som man kan ta med sig och få DNA av. Vi får... Jag såg att man kunde gå längre ner. Så man kunde gå ner här. Är det något så speciellt, vet, som när man hittar diamant? Ja, det, jag känner på... det. Att det skulle vara liksom... Ju längre ner man kommer, desto mer rare grejer kan man hitta. Jag vet inte ifall det är någon dinosaurie jag letar efter precis. Dia! Jag hittar dia! Ta dian! Och nu ska jag hittar också dia. Har du hittat mer sån här? Jag tror det är samma sorts. Är det koreofan? Nej! Oj då! Fast jo, jag tror jag plockade upp den. Men jag dog inte i alla fall. Nej, okej. Kolossant! Croissant! Croissant! Det är mer croissant här. Croissant. Jag berättar för dig att det finns croissanter i burk. Ja. Har inte vi sett det på YouTube? Typ? Jo, jag har sett det i affären också. Men hallå, how rude are you from a skala till 1 to 10? What? You took my dia. Jag trodde du hittade dia där du var! Nej, du kan inte säga jag hittade dia och så springer något annat håll. Jo, för att jag hittade en dinosaurie. Jag trodde att dinosaurie var mycket viktigare för dig. Ja. Ja, här fanns det inga dinosaurier i alla fall. Dinos. Så vi får hitta en andra gånger. Men det bästa är ju sådana här gånger överlag. Vi går upp igen när du kan. Blomma här, en redstoneblomma eller? Ja, red orchid. Jag undrar om vi kan ta den. Oj, förlåt. Fick du den? Ja. Och sätter man den på redstone blå. Ja, och sen en liten redstone fick jag också. Aha. Så den växer på redstone, vad gulligt tycker jag. Ja, undrar om man har den till. Det är rätt så. Jag älskar häxljuden. Jag kommer ihåg när de inte hade ljud alls. Då tänkte jag, hur ska de låta? Och när det kom ljud till dem, då tänkte jag, det var perfekt. Men vad, det är massa mobs överallt här! Aj då, varför dör den inte då? Ja. Du sprängde sig tillsammans med en kompis då. Hittar du något mer? Nej, jag tänkte jag skulle gått upp här och kolla då. Ja. Men vad, en till! Mamma! Är en till? Ja. Alltså, Creeper Heaven.
creeper heaven är det. Vad är det här? Gypsumstone. Ja, det är där man gör plaster av faktiskt. Jaha, men vill du ha det då? Nej, jag har massa hemma. Asså. Ja, jag har så mycket. Här har vi någonting. Dilophosaurus, har jag den? Det lät som en vanlig dinosaurie. Dilophosaurus. Jag kommer inte ihåg ifall jag har gjort den. Det ska vara spännande om vi kan göra den kanske. Hej skratt. Du är ful. Ha, ha, ha. What is it good for? Ha. Har du facklor förresten? Ja, 3 kvar. Ja, jag gjorde lite till dig. Gjorde du? Ja, jag gjorde det förut. Men jag ska bara hitta dig. Ja, men jag höll in skift. Petrified calamites log. Var det den du pratade om? Nej. Ja, här ta lite torch. Hat. Tack hat. Precis. Titta vad fint du hittar. Ja. Petrified calamites log. Ja, men det här kan vi ta. Den tar du med pickaxen. Ja, man tog den direkt. Där behöver man inte sätta plaster på. Okay. Men det är massa creepers här, Kim. Men jag orkar inte. Jag varför är det massa creepers här? Jag flyr från mina problem. Nu hittar jag mussi-bubububu fossil här. Story of my life. Hittar du musaurus eller? Ja, det var några. Musse-mussisaurus. Brachosaurus, det har jag. Ja, det är de som är i vattnet. Ja, precis. De bor där. Jag gillar dem. Ja, jag med. Det är mina, en av mina favoriter. Jag älskade Lillefot när jag var liten. Ja, det är klart. Triceratopsen är fin också, fast den är död. Ja, fast alla dinosaurier är ju faktiskt döda. Ja, jo. Alla dinosaurier vet inte om du vet det. Va? Va? Jurassic Park då? Jag trodde det var en dokumentär. Mm, trodde de var på riktiga. Jag trodde de var på riktiga. Precis som mitt knäskål. Jag har så mycket järn här, men jag behöver inte ta nytt järn. Det känns inte som att jag behöver mer typ, ja men diamant kanske, det är väl typ det. Ska vi gå ner här där det är mörkt? För det är bra. Det är roligt. Ja, det var det var ingenting här. Limestone. Va, men vad har vi för fossiler då? Jag har där har vi. Jag har 4 stycken olika. Ja, 7 av samma. Har du vilken var det? Cola Kante. Ja, ah, just det. Den har jag faktiskt redan DNA-skiva av. Men jag är osäker på Dilophosaurusen. Jag vet inte ens hur den ser ut. Är det den? Jo, men det är den som sprutar. Oj, nu slog jag på min skydd. Det är den som sprutar gift ju, som har sån här. Oj, den som ja. Hey, Jurassic Park. Exakt. Ja. Dennis Nedry dör av spoiler alert. Nej. Jag får inte spoila för folk sådär. Men alla har sett Jurassic Park. Jag, hur gammal är inte den liksom? Ja, det är från 93 90. Eller någonting. Ja, gud vad fint. Alltså du vet, jag har ju sett den så många gånger. Det är en film som jag kan se en gång om året minst. Ja, det måste man ha som tradition. Ska vi titta på det på Halloweenfesten? Det ska vi fan nästan göra. Fast vi såg det lite så. Ja, ska vi gitta hem? Gitta. Home. Vi gittar home. Har du helikopter med dig? Ja. Okay, är vi verkligen klara då? Ja, men vi kan vara klara. Vi gick förbi en här. Gjorde vi? Så. Jaha, du. Okay. Jag tog den. Ja. Vi ses hemma. Så, nu är vi hemma. Nu ska vi sova. Nu sover vi. Jag sover med facklan. Alla vet. Järnrustningen också. Skönt. Ja. Så det vi ska börja med nu är cleaning station. Vi lägger in alla fossiler här som vi har. Vi tar någon som oj, alla Paraphosaurus har vi. Alltså kolla på min skärm, David. Det är så himla ryckigt. Ja, det är jätteryckigt. Det är ju hos mig också. Det är bara att jag har Optifine så att det funkar lite bättre. Ja, jag har inte Optifine. Man måste ha det. Jag tror att det är Jurassic Craft som buggar så. För att så här, det brukar inte vara annars. Men nu ska vi se. Jag skulle ha lägga in vatten i den här i cleaning station. Varför man är gjorde. Du inne i rummet? Så ja. Ja, precis, jag är inne i mitt lilla ställe här. Så nu ser du, nu håller du på att tvätta här. Åh. Inte fint. Och av det får man skelett. Jag fick en axel av en Dilophosaurus. Oh, men oj då. Och den axeln lägger man in i fossil grinder och då kan jag få ut någon sorts DNA eller ja. Eller bone meal, eller flint blir det oftast. Och det kommer säkert bli det nu också. Ja. Och det blev flint. Ah, jajamän, okej. Okay. Okay. Så här gör man då. Man får stå så här och hålla på. Det tar jättelång tid.
Men är det dyrt att göra sådana maskiner? Ja, det är mycket järn och redstone. Men det är inte så jättedyrt. Man kan ju flera också, det är sant. Eller ha en hopper här uppe. Jag skulle vilja ha så att de skjuts ut till varandra. Jag tror det var en creeper utanför dörren, men det var ju den där statyn. Jaha, okej, okay, ja. Men ja. Det är så sant, säger jag. Det är så. Men tack så mycket för att du har hjälpt mig att gräva efter dinosaurier idag. Nej, men ja, men ja. Nej, men så är det. Ja, så är det! Här kommer jag. Ja, om ni också gillar dinosaurier så får ni jättegärna tumma upp videon. Ja, men så, vem gillar inte dinosaurier? Ja, vem gillar inte Kim? Nej, men vad har jag gjort för att förtjäna detta? Ska vi sätta oss i väntrummet? Ja, men jag ska bara lägga lite grejer här. Kistar, och så tänker jag lägga in mina grejer här. Så vi kan tvätta mina... Ja, precis. Ja, men det blir bra. Usch, så läskigt låter ibland. Så! Tack för att ni kollat! Ha det bra! Hej då! Hej då!